De vandrande djäknarna, bondehistoria av Agricola, Viktor Rydberg. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att frivilligt bidra, gå in på Librivox.org. Inläsning av Lars Rolander. Tredje kapitlet, Korporal Brant Uppgasar! ljöd en röst i jägnarna öron. Det vaknade, strömmen brusade, bälgarna flåsade, hamrarna knackade. Det var den gamla musiken som oupphörligt år ut och år in ljuder på ett sådant ställe. Men framför våra vänner stod Sven Masmästare med ett bylte i ena handen och sitt stora pinbacksur i den andra. Ni sov så gott att jag tyckte det var synd att väcka er för, men nu är klockan fyra och vi måste be oss på väg, sa han. Göran och Adolf vore inom några ögonblick färdiga. De sa farväl åt de övriga masungsarbetarna och följde Sven. Visst vore de i början lite olustiga, ty många timmar hade deras sömn i räck, och i heller vore det vana att sova med gångkläderna på sig. Men denna olustighet försvann snart, ty morgonvinden blåste så friskt och upplivande, luften var så ren, himlen så blå. Det var en ljuvlig svensk sommarmorgon trasten och andra små vingade sångare fyllde nejden med gälla drillar daggpärlor glänste på varje grässtrå och det doftade så friskt från ängarna de gamla granarna och linneorna som växte i deras skugga och när nu solen gick upp och göt över bergen ett gyllene sken och dagrar och skuggor blev skarpare och landskapets skiftande färger saftigare hur skön och leende låg jag i vandrarnas lilla av synkretsen begränsade värld framför dem. Med friska sinnen, öppna och tillgängliga för varje intryck av naturens skönhet, med barmen vidgad av den livande morgonluften, vandrade de båda jäknande framåt. I det ungdomliga hoppets kaleidoskop såg de sin framtidsbana ligga framför sig lika solbelyst, lika blomsterdoftande som den stig de nu vandrade. Ingen sorg, ingen hotande framtidsbild, inget dystert minne från det förflutna. Sven Masmästare marscherade med långa steg och svängde sitt knyte i handen framför jäknarna, men ej på längre avstånd än att de kunde underhålla ett samtal med honom, och det gjorde de även. För varje fågel som slog i skogen ville Adolf veta dess namn, och Sven visade sig både villig och kunnig att upplysa honom därom. Likt den vise tycktes han till och med förstå sig på att översätta fåglalåten på mänskligt tungmål. Om deras väg förde den förbi någon stuga, vilket sällan skedde, ty nejden var föga bebodd, visste han berätta åtskilligt både förståndigt och underhållande om dess invånare och dessas öden, levnadssätt och ekonomi. Så gick tiden fort och vandringen lätt under muntert samspråk. Nu kommer de tre vandrarna till ett öppet solbelyst ställe i skogen, där en smal men tämligen djup bäck flöt tyst och obekant med klara böljor över sin vita sandbädd, tills den försvann bland granarnas och tallarnas stammar. Hör på, gossar, sa Sven och stannade, vi har söndag idag. Att visa sig inför vår Herre med rent hjärta är ingen så lätt sak men att visa sig inför människorna med rent ansikte på en sådan dag är mycket lättare jag menar härmed att när jag vandrar från masugnen till farmin stuga plär jag stanna här och tvätta sotet av mig det är icke för mycket helst om man har med respekt att säga en festmö som väntar på sig där hemma har Sven verkligen en fästmö är hon vacker frågade Adolf det får Adolf snart se svarade Sven men eh, nu vill jag fråga om gossarna vill göra som jag, det vill säga, ta sig ett bad. Det var just vad Göran och Adolf ville, Tybäckens vatten var så klart och inbjudande. Sven tvättade sig med medhavd såpa och visade nu sedan sotet väl var bortsköljt ett öppet, ärligt och friskt ansikte, vida yngre än jäknande förmodat. Ja, Sven kunde vi närmare påseende ej gärna vara äldre än tjugofem år. Sen de tillräckligt njutit av de svalkande böljorna öppnade Sven sitt knyte i vilket han hade rent linne och sina helgdagskläder av vackert pressat vadmal. Dessa pådrog oss nu och arbetskläderna hoprullade sitt ett bylte och gömdes i en buske. Därefter fortsatte svandringen. Det kom nu ur skogen till en öppen slätt på vilken här och där en sandkulle överhöljd med röda jungblommor höjde sig. Ljungfält, på vilka vitulliga får sökte en sparsam föda, saftgröna ängar, där en och annan häst och ko betade, små åkerlappar med vajande korn och havre och kärvars smörka mörka gyttja rikligt pryddes med silverglänsande pernassie, palustres och guldgula kalte omväxlade med varann och längst bort glittrade en insjö i morgonsolens sken men vid insjöns strand låg en rödmålad stuga och på den pekade Sven sägande. Där bor far. Snart vore de framme. Stugan hade ett vänligt och inbjudande utseende där den låg på tre sidor omgiven av en liten trädgårdsteppa, och beskuggad av gamla knotiga men väl ansade äppelträd. I trädgården växte många nyttiga plantor, såsom kol, morötter och rovor men man såg där även små blomsterland med granna ringelblommor och stolta pioner. Blommor utanför en lantlig stuga är alltid goda tecken, Det bevisar att sinnet hos invånarna icke är så förvildat eller nedtryckt att det ej öppnar sig för det täcka och älskliga i naturen. Vid ena gaven stod och tränne bikypor, och man hörde kring dem det tydliga Susurrus vid vilket herdarna i Virgil's ekloger älskat slumra. Framför stugan närmare in till sjön hängde nät att torka i solskenet och över förstugekvisten hade ett äkta par av det hederliga svalsläktet byggt sitt bo. Våra tre vandrare steg in. Stugans inre bar samma prägel av hemtrevnad som dess yttre. Golvet var vitt och bestrött med välluktande enris en rödmålad pinsoffa, några stolar med hjärtformigt utskurna ryggstöd, en säng med snövitt sparlakan, ett bord, en byrå med mässingsbeslag, en moraklocka samt ett skåp och vars dörr ägarens namn prunkade i en krans av konstnärligt målade blommor utgjorde möbleringen. De vitmenade väggarna vore prydda med livligt kolorerade tavlor från Lundströmska konstanstalten i Jönköping där såg man scener ur nya testamentet och ur svenska historien skäggiga sultaner till häst, napoleon och karl den elfte syn på rikssalen över pinsoffan hängde en musköt med påskruvad bajonett och en gammal soldathatt genom fönstret tittade solen vänligt och hälldasligt in i rummet se där har vi sven sa en ung flicka som för tillfället var ensam inne sysselsatt med att pryda den vitrappade spisen med björklöv och ringelblommor. Det var Ingrid, korporalens yngsta dotter, en femtonårig jänta med ljust hår, stora blåa ögon och friska kinder. Hon nämnde säga något mera men tystnade och slog förlägen ned ögonen då hon blev Svens obekanta följeslagare. Goddag, lilla Ingrid, sa Sven och lyfte flickan högt i taket. Men säg mig var är far och mor och Johanna är Johanna kommen än mor är gången till kyrkan far sitter i täppan och röker sin pipa men Johanna kommer väl snart tänker jag sa Ingrid jag ska säga till far flickan skyndade ut genom köksdörren och kort därefter visade sig korporalen korporal Brandt gick på träben ty då en kula hade bortsnappat en fortkomstledamot av kött och blod har kronan ingen annan att giva i ersättning än i bästa fall en av hård och god maserbjörk. Men detta bekom korporalen föga. Ja, träbenet och tapperhetsmedaljen vore på sätt och vis korporalens käraste egendom. Aldrig har en dansös med sådan stolthet visat publiken en välformad vad och nätt fot som korporalen skulle visat sitt träbin för en var, som ville betrakta den anspråkslösa produkt av svarvarens konsterfarenhet. Sextio levnadsår genomsträvade dels under musköten, dels vid plogen, hade gråsprängt hans hår och väldiga knävelborrar, men ej lyckats kröka hans höga axelbreda gestalt, som inknäppt i en blå rock med blanka knappar var lika rak och militärisk som för trettio år sedan ansiktet låg i allvarsamma nästan bistra rynkor men ögonen blickade vänligt och milt under sina buska ögonbryn. Sådan var korporal Brandt till sin yttre människa. Djäknarna kände vid hans åsyn en djupare vördnad än om det sett hela Växjö konsistorium inträda. Herrar konstitoriales det finna detta mycket besynligt, men förhållandet var verkligen sådant. Är herrarna samma djäknar som för ett par dagar sedan vore i Lommaryd frågade korporalen, under det han slog sig ned i sin pinshoffa, drog några drag ur pipan och med handen ströks i träben. Ja, korporal, då vill jag fråga herrarna en sak så god som två. Vad var det för galenskaper herrarna satt i huvudet på Nämndemans mor? Jag träffade för en stund sedan Ola Persson och han berättade något spektakel om herrarna och folket där på stället. Adolf omtalade nu på ett putslustigt sätt historien om de signade nubbarna. Korporalen drog ett ögonblick på munnen men skakade därefter allvarsamt huvudet och sa, innan han åter började stryka sig träben. Lille baronen kan visst tycka att det där är roligt, men kan han också tycka att det är rätt? Ska han göra enfaldiga människor dummare och vidskepligare än de om? ynglingar som får studera och lära och inhämta kunskaper, bör väl hellre försöka hjälpa folk ur deras villfarelser, än bestyrka dem i sådana. Det är min mening om saken.” Och därmed utpustade korporalen ett duktigt moln ur sin pipa. Göran och Adolf såg icke så lite förlägna och handfallna ut vid denna oväntade förebråelse. Men herrarna är i alla fall bara unga pojkar, fortfår korporalen muntert och med pojka får man ej räkna så noga om de har ett eller annat upptåg för sig det ligger i deras natur. Människan, tillade han allvarsamt, ska först gå genom livets hårdare krydskolan och lida mycket hugg innan hon blir en allvarlig stridsman. Sven Masmästare som innerligt skrattat åt Adolfs berättelse och sen under samtalets fortgång stått och sett ut genom fönstret vände sig om och sa. det syns en båt ute på sjön det är säkert Johanna som kommer gott sa korporalen. vill ni som jag så går vi ner och möter henne vid sjöstranden emellertid ska du Ingrid laga till lite mat åt oss herrarna får hålla till godo med vad huset förmår det var verkligen Johanna korporalens äldsta dotter som kom roende den raska flickan var ensam i båten och skötte själv vårorna med vana och kraftiga händer Johanna tjänade som ladugårdsdeja hos patron Brakander på Trevnadslösa. Från denna herregård till korporalens stuga tvärs över sjön var en fjärdedels mil, men den unga flickan räknade i årtagen när rodden gällde hemmets härd, där kära anhöriga och festmannen väntade henne. När båten var nära stranden la Johanna upp årorna, hoppade i land och drog jullen med ett kraftigt tag ett stycke upp på det torra. Johannas hela väsende vittnade om raskhet och hälsa och ändå var hennes ansikte så fint, hennes sy så ren och hennes ögon så klart ljusblå att många av Amaranterordens förnäma skönheter skulle haft skäl att avundas henne. De små händerna vore kanske något för röda och valkiga av arbete för att behaga i en salong, men Sven Masmästare tyckte om dem desto mera. Den lilla familjen och dess gäster återvände nu till stugan. Sven Masmästare räckte Johanna en liten förgätmigej som han funnit vid sjöstranden. Och detta var allt det galanteri man hos honom kunde upptäcka. De gingo vi varandras sida utan att tala många ord. Men deras okonstlade väsen vittnade tillräckligt om den glädje de kände över att få se och vara nära varandra. Sådana möten inträffade tämligen sällan medan arbetet vid masugnarna fortgår även om söndagarna var det blott en eller två gånger i månaden Sven kunde slå sig lös för att träffa Johanna i kyrkan eller i faderns stuga. Man satte sig till bords. På en vit duk stod ett fat med potatis, ett annat med fisk som korporalen föregående dagen egenhändigt dragit upp ur sjön samt en stor kanna av oäkta porslin fylld med den raraste mjölk. Brödet bestod av havreblandat korn, väl bakat och särdeles smört. Detta var hela anrättningen, men ingen lämnade bordet hungrig. Härefter framtog korporalen på stillan och salmboken, påtog sina gamla brillor och uppläste med klar röst dagens evangelium, varefter han uppdrog åt Göran att föreläsa predikningen. Vår jäkne kände sig fattad av en känsla, den han förut aldrig erfarit. I kretsen av dessa genom oskrymtad gudsfruktan och inbördes kärlek förädlade naturmänniskor var det liksom om ett friskare men allvarligare liv genomströmmat honom. Ljuva minnen vaknade i hans barm, minnen från hans barndom då fader och moder ännu levde och han själv, ett oskyldigt barn uppväxte i deras vård under den gamla hyddans tak. Han föreläste ur stillan med anda och övertygelse och predikantens enkla ord vore liksom hämtade ur hans eget hjärta. Ämnet var människans barna förhållande till Gud och hur ledes hon genom detta förhållande är i stånd att med inre lugn och lycka bestå de hårdaste prövningar för vilka den på sin egen kraft trotsande måste duka under. Efter predikningens slut tryckte korporalen Görans hand och lovordade hans vackra utförskovor man gick därefter på husfaderns förslag till trädgårdstäppan och tog där plats på en bänk som beskuggades av en gammal enstaka lind alla vore tysta till och med den lille pratsamme Adolf Korporal Brand såg fundersam ut stoppade sin pipa och sa slutligen med anledning av vad vi idag hört kom jag så som ofta sker att tänka på min salig vän Stål din far och min gamle krigskamrat, käre Sven. Stål känte, liksom jag vid Albo kompani, han var flygelman, till han höll sina sex fot och sex tum liksom du, Sven, och jag var hans nästa man i ledet. Vi voro goda vänner, delade juft och lätt och voro alltid till varandras sida, såväl i kulregnet som på marscher och i bubacken, men det var ej till detta jag ville komma, utan till något annat. Stål var en barnafrom människa och försummade ingen kväll sin bön till Gud. Det var en kort bön som han lärt av mor och han uppläste den av gammal vana med hög och ljudelig röst innan han med rensen under huvudet och geväret vid sidan somnade. Det var med ett ord den lilla bönen, Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är och så vidare. Nu kunde ni väl tänka att många av våra kamrater tyckte det var lustigt att den gamle skäggige Stål, som var den längste karn i kompaniet, kallade sig barn och liten, men sånt bekymrade honom föga, ty som han sa, Gud mäter icke människorna med alnmått, och Guds barn ville han vara, om han än blev aldrig så gammal. Korporalen tystnade åter för en liten stund och tycktes försunken i sina minnen. Sven masmästare torkade med avig handen sina ögon i vilka en fuktig glans var synbar. Så som läsaren redan vet hade Svens far stupat i kriget mot Ryssland. När korporal Brandt hemvände var det han som meddelade sorgeposten åt Ståls änka, som med en femårig son bebodde en backstuga och befann sig i yttersta nöd, ty hon var sjuklig och oförmögen att arbeta. Nu hade Brandt själv hustru och barn att försörja hade blivit invalid, var krassliga av fältlivets mödor och försakelser och kunde således sig så kraftigt som förr sköta plog och spade. Men detta hindrade honom ej att åta sig den övergivna änkan och hennes son, och när gumman Stål dog tog han hennes sons vän till sig som eget barn. Han hade själv lärt pojken att läsa och i allo vårdat sig om honom med lika stor ömhet som om sina egna barn. Dock måste korporalen vid Svens uppfostran ofta ta itu med hårdhandskarna, ty Sven var en styvsint pojke. Men det bättrades med åren, så att korporalen fick heder, glädje och nytta av sin fosterson. Sven var duktig och ordentlig, skicklig både som masungskar och smed, och den månadspenning han förtjänte kom nu hushållet väl till pass. Den gamle krigsmannen såg med innerlig förnöjelse att Sven och hans Johanna tyckte om varann han hade medan de ännu vore barn tänkt sig som ett önskningsmål att se sonen till den oförgätlige vännen Stål i äkta förening med Johanna korporal Brandt sa Adolf vill korporalen göra oss ett stort nöje så omtala något för oss från kriget sommardagen är lång svarade korporalen och i stannar ju här till imorgon vi har således god tid på oss att berätta krigshistorier var stupade Stål, frågade Adolf, som ville förmå gubben Brandt att genast öppna sin språklåda. Det var vid Helsinge, sa korporalen med en lätt suck. Där vore kronobergarna med, skolen I tro, fortforan", han, är det han rätade sig och ögonen blixtrade. Ni vet av historien, gossar, att kronobergarna för den dagens arbete blev regementets nummer ett i svenska armén och fick rang av konungens garde. Lagerbring kommenderade den svenska styrkan. Ryssarna vore dubbelt så många som vi, men vi höll den varma under två långa dagar. Men så kom Gustav Adolf och utnämnde en annan befälhavare, och så uppstod oredan. Order och kontraorder ging om varandra, och hela det högre befälet blev liksom ut i huvudena. Vad den stackars kungen tog sig till, så bar det på to, Och så gick det även denna gången hade vi bara fått hålla så som vi börjat skulle vi jagat ryssarna näcken i våld, men så blev det plötsligt befallt att vi skulle inskeppa oss igen jag vill icke säga er vad vi simpla soldater kände och tänkte då den befallningen blev vetelig. många gräto av harm, andra mumlade hårda och kanske orättvisa ord om kungen och det högre befälet men då vi fing fingo veta att vi skulle betäcka de övriga trupperna medan de inskeppades blev vi glada som barn. ryssarna som förut hållit sig på vackert avstånd ryckte nu an helt oförskräckt och började skjuta och dundra alldeles rasande. vi svarade duktiga tag, mången tappekar och god kamrat fick under de timmarna bita i gräset, men ryssarna blev allt mer närgångna, de såg nu bara en liten hop framför sig till de andra regimenterna vore redan till god del ombord på fartygen. Den lilla hopen bestod just av oss kronobergare och av oss berodde nu vår lilla härs och svenska ärans räddning. Vi fingo orders att taga till bajonetten och kasta ryssarna tillbaka. Hej, sånt liv det blev i spelet! Vi hade käcka och duktiga officerare, kaptener, som levat med oss på roten och dem vi älskade som fäder med sådana officerare går man till döden som till en dans vi simpla karar ville genast däran utan att avvakta kommandoordet men Ulbsax och rappe, bergman, lindberg och aminoff lät och ej vänta på sig de ställde sig framför fronten och därpå bad av under dundrande hurrarop ryssarnas första linje stod stilla med fälld bajonett till stålspetsarna korsade varann men då bröt vi in på dem stucko eller slogo med gevärskolvarne så att moskoviterna rullade som käglor. Andra ryska linjen inväntade oss icke utan tog till harvärjan. Det skulle annars gått dem på samma sätt. Men vi lämnade många på platsen och bland dem vår stål gossar. Han var vid min sida och den första ryss jag i anloppet såg falla stupade under ståls gevärskolv. Men ryssarna vore knappt på reträtt förrän han träffades av en kula han sjönk till marken jag kastade mitt gevär för att lyfta upp honom och bära honom bakom linjen men han sa hugg på ryssarna brant och bry dig om mig jag dör snart hälsa till hemmet och därmed slöt han ögonen jag la handen på hans hjärta handen blev blodig kulan hade funnit det rätta stället stål var min bästa vän jag tyckte sen att det var tomt och ödsligt i ledet där jag i längre hade honom bredvid mig ty vi voro han och jag som gamla hästar som länge dragit ihop men icke sörjde jag egentligen ty Stål dog en vacker död han dog för fosterlandet för Sverige gossar och jag hoppas med tillförsikt att han är salig samtalet gick nu över på andra ämnen och jäknarna inhämtade av samma att torpet som arrenderades av korporalen tillhörde patron Brakander på Trevnadslösa. Korporal Brandt hade nu i många, många år, långt innan Brakander köpt nämnda egendom, varit bosatt på den lilla lägenheten. Brakander hade emellertid på senare åren betydligt ökat arrendesumman. Av åtskilliga yttranden, i förbegående fällda av Sven Masmästare, men synbarligen ogillad av korporalen, slöt och jäknarna att varken Sven eller någon annan underhavande hade skäl att tycka om patron Brakander. Sven berättade bland annat med glad uppsyn att den tid under vilken han genom kontrakt förbundit sig att förestå Brakanders masung, om några månader voro slut. Därefter ämnade Sven bygga en smedja, arbeta för egen räkning och fira sitt bröllop med Johanna. Djäknarna kvarstannade hos korporal Brand till följande morgon men redan om aftonen tog de farväl sven masmästare och Johanna vilka båda för sina olika sysslors skull ej kunde dröja hemma över natten och när morgonen kom skakade Göran och Adolf hjärtligt hand med Brandt, hans hustru och lilla Ingrid och och vidare men under hela sin vandring tyckte de sig ej ha tillbringat någon trevligare dag än den i korporalens hem Adolf märkte under de följande dagarna att Göran gärna talade om Ingrid och skämtade mycket med honom däröver. Emellertid lämnar vi djäknarna tills vidare åt sitt öde. Vi skola under berättelsens fortgång återträffar dem och nu dragar vi över sjön som är kortaste vägen till trevnadslösa för att som hastigast göra bekantskap med dess ägare patron Brakander. Slut tredje kapitlet Korporal Brandt Läst av Lars Rolander.